utan mål finns vi två. Men en natten vaknar, känns det sista hopp igen. Sammanfatta den här aftonen tillsammans. Det har varit jättekul ju. Det har varit roligt.
Och ni har ställt en massa frågor till mig. Så tänkte jag ställa en fråga till er. Vet ni vad som var det jobbigaste ikväll för mig? Komma i den här dräkten. Det var en kamp ni slapp att se. Sista låten sammanfattar en låt som heter Jag ångrar ingenting. När jag ser tillbaks på alla dagar som jag haft, finns det de som stiger ut som utav egen kraft. Jag kommer när jag går och drömmer från en tid jag annars glömmer. Inget jag kan göra något åt. Människor jag har känt och som har engagerat sig, vissa har jag älskat och en del har älskat mig. Jag vet jag trots att sjätte budet, det jag visste var förbjudet. Jag kan bara säga ett förlåt. Nej, inget jag kan göra något åt. Jag ångrar ingenting. Kasta första stenen den som är utan. Ingenting. Jag är ledsen om jag skadat eller sårat någon. Jag bryt mig om, förlåt mig då. Jag hoppas ni förstår. Jag ångrar ingenting. Saga utan slut. Jag har försökt och gjort mitt bästa, handlat väl ihop min bästa, som inte alltid handlat väl om mig. Det är ingen mening med att gräva sig. Jag ångrar ingenting. Kasta första stenen den som är utan synder. Tack Lena Philipsson, vilken hel kväll. Och på långfredagen den 29 mars är det Jonas Gardells tur att inta scenen och tv-kvällen här i ettan. Och hur var det nu Lena sa om artistdrömmarna? Det är nog många dröm. Det är hemskt roligt att vara med, tycker jag. Tänk då det blir som Carola och slår igenom över en natt sådär. Hur skulle det kännas då? Ja, jag tror inte man kan beskriva det så här. Jag tror inte man kan föreställa sig det, även om man försöker så tror jag inte det. Men det är inte säkert. Man ska inte ta ut några segrar i förskott här, inte.